Ja, så träffas vi en mässmonter igen. Kul. Det var ju på Tullgarn sist och det är väl det är knappt ett år sedan. Och jag tror inte jag har varit med om något utrustningssegment där tekniken går så snabbt framåt som här. Man är ju helt liksom, uff, vad har hänt? Alltså det här kan man säga så att det här företaget har nyheter hela tiden. De är helt klart marknadsledande. Nyheter. Nu idag lägger man på avståndsmätare på alla sina kikarsikten. Ja. Kan du inte hitta någon annanstans idag? Ja. Och den pratar vi alltså night vision. Ja. Och om jag då förstår det rätt så att här har vi, även om det också var bättre på standard, så har vi en Digisight som vi känner igen från 750-770-serier och sånt. Men de har lagt på en avståndsmätare på den. Ja, nu har man då lagt på en avståndsmätare. Egentligen är det en 770A med tre riktmedel. Ja. Tre riktmedel betyder att du kan skjuta in ett exempel på 30 meter, 60 meter och 100 meter. Då är det bra om du jagar på ett fält. När du går ut och hittar grisarna så trycker du på din avståndsmätare och säger att 120 meter, vilket säger då att nu är grisen för långt bort för vad jag har skjutit in på. För jag har skjutit in den på 100 meter på läge 3. Ja. Då får man smyga fram 20 meter till eller får man ta nästa steg då som är 50 meter. Ja. Mm. Sen väljer du själv vad du vill skjuta in den på, kanske 20, 60 eller 100. Ja. Eller 50, 100, 150. Men avståndsmätare vet alla hur bra det är på natten. Ja. När man ska bedöma sitt avstånd till ett vilt. För det är ett helt annat läge på dagen än vad det är på natten. Det håller jag med om helt och hållet. Och om jag har förstått rätt, vän av ordningen, avståndsmätaren i sig själv. Och att kulan kanske inte dalar så mycket på de här från 50 till 70 till 80. Nej. Men däremot så, om jag förstod det rätt innan, så kan du också välja vilket riktmedel du vill ha. Och det tycker jag är jätteintressant. Att man kanske vill ha en liten tunn prick på lite längre håll och ett kraftigare kors på korta håll. Det är helt riktigt. Ja. Där är sju, om jag inte minns fel, sju olika riktmedel på var deras läge du kan använda. Ja. Och det är ju då perfekt. Även då stämmer det tjockaste har man kanske på återjakt. Och det tunnaste som du säger när man skjuter längst bort. Vilket gör man börjar göra ett snabbt skott så ser man direkt att jag har fel riktmedel till det. Nu står det även i displayen vilket avstånd du har den ställt den på. Ja. Alltså läge 1, 2 eller 3. Ja. Och jag antar att man kan köra den både med externt batteri. Externt batteripack eller vanliga 4A. Ja. Digital zoom också här på denna. Ja. Vilket gör att man pratar 8-9 gånger stor. Ja. Och ni monterar detta på de flesta kända montage. Blaser, Apel etc. Ja. Gör vi inte det så gör vi även specialmontage om det behövs. Ja. Riktigt intressant. Och, vi har en nyhet till här. Har vi en nyhet? Ja. Ja, då ska vi kan lägga den också. Det som jag sa till det här det senaste det är ju är det avståndsmätaren. Den? Ja. Här har man då gjort den vanliga generation 2 plus, super plus. Där man satt på avståndsmätaren här. Men nu pratar vi inte digital sikte längre. Nej, nu pratar vi ren generation 2 plus. Ja. Det är egentligen alltså en bild, det vi kallar bildförstärk allihopa. Ja. Men den traditionella tekniken som man ska vara lite försiktig med. Med att, ljusinsläppet. Ja. Det är de digitala kan man ha locket öppet på. Kan du inte förstöra dagsljus. De här tar man av locket så är risken att de går sönder. Ja. Men vi har fördelar med detta också. Ja, har vi. Startar du henne så startar den blicksnabbt en sekund. Här tar det ett par sekunder innan bilden kommer upp. Ja, just precis. Och de är, användarvänligheten är något högre. De är inte svåra att använda men här är det riktigt enkelt. Ja, här är det jätteenkelt. Alltså. Det är precis bara på och av. Ja. Prismässigt ligger ungefär samma segment eller? Ja, den här kommer ligga lite dyrare än vad den gör digitalt idag. Är helt klart det billigaste tillverkaren. Ja, just precis. Monteringsmöjligheter är samma? Samma. Ja. Vi kan montera på allt. Ja. När vi ändå står här kan vi titta på DFA:n. Det är den vi har här, den gamla 75an. Som har varit ute ett tag nu. Upp, den har lossnat här. Man plockar av. Ja. Har ditt vanliga kikarsikte. Sen sätter du på den. Och sen har du ett nätsikte. Ja, just precis. Och där är det exakt samma modell som vi hade i maj. Det är samma modell. Det är mindre modell. Än ett år ju. Men... Ja. Det är samma. Ja. Men ska vi gå över och titta på vad som är på värmesidan också? Nu ska vi gå över och titta på vad som är på värmesidan. Då knatar vi dit. Gör vi. Har du nu där? Har vi vatt. Ja. Ja, Axel. Nu stod vi där bort och tittade på de digitala sikterna precis. Och nu har vi flyttat bort till värmeavdelningen, vi kallar det så. När vi träffades på Tullgarn i fjol så tittade vi på värmehandkikar. Det har jag använt i ett år nu och det är ju ruskigt fascinerande. Men nu har det... gått ett steg längre. Nu har vi som sikte också. Är det korrekt uppfattat? Det är korrekt. Vi har dem i tre modeller. 38, 50, 75. 75 är den senaste. Skillnaden är 2, 4 eller 6 gånger förstoring.
Ja. Är det fasta förstoringar? Nej, det är digitalt zoom. Okay. Ja. Ja. Så i princip samma då att den stora på 6, då har du 3 gånger så zoomar du upp den till 6 gånger. Ja, okay. Ja, det är vad man kan säga om. Annars fungerar de exakt likadant som de handhållna. Det är bara att vårt riktmedel i dem. Ja, just precis. Och om jag har förstått rätt så på den digitala sidan vi har den DFA, Digital Front Attachment. Så, ja. Men där finns det något liknande på värmesidan? Ja, det finns det. Det har kommit nu som vi kommer att släppa här inom kort. Du har ditt vanliga kikarsikte. Antagligen så skjuter du med vanlig dagtid. På kvällen sätter du på din digitala front attachment här, 75an. När du behöver någonting annat, typ varme i grödor eller jagar någonting som är eftersök. Då kan du sätta på din vanliga varmekikare här. Och nu blir det ett varmekikarsikte. Vilket gör att du kan plocka av den. Enkelt handgrepp. Kikare. Du monterar på den. Du har ett kikarsikte. Ja, okej. Okay. Så att den kan du liksom ha som en vanlig så du går och spana med ja, också. Ja, det är 2-1. Ja. Vad motsvarar den? Är det 38, 50 eller vilken? Nej, det kommer komma olika förstoringar. Okay. Varianter. Ja. Det är ju riktigt ruskigt intressant. Om man nu står och ska köpa en sån här, man står här valet och kvalet mellan Digisight-serien eller värme. De heter Apex dessa. Apex, ja. Ja. Vad skulle du vilja råda folk? Vad är det som avgör ens val vad man väljer att köpa? Ja, det är en smaksak. Det är precis det? Helt vad man håller på att jaga och hur man jagar. Men tar någon olika scenarier, ja, vad du själv skulle föra dig? Jagar du mycket på fält, typ när grödorna kommer upp så är ju helt klart varme föredrag. Du ser djuren på långt håll. Du ser även småkultingarna som gömmer sig i kanske blasten på sockerbetor och dylikt. Ja. Har du Digisight eller det är fan som är digitalt så har de svartvitt bild vilket gör att de smådjuren kan gömma sig, alltså kultingarna typ detta. Det är svårare att få ut dem kontrastmässigt helt enkelt. Ja, det är det. Här ser man ju direkt vad det är. Sak samma, skjuter man på någonting så kan man ju se blodet med en gång. Ja. Så att man kan ju då summera det att om man känner att man har plånboken till det så är värmet att föredra. Det är föredra, ja. Det var riktigt intressant. Jag är glad att du tog mig tid att visa det här, Axel. Så att jag tackar dig. Och detta är absolut något att tänka på. Och ni som varit skeptiska innan mot värmekameror och mörker och bildförstärkare och sånt. Så kan jag ju säga att jag har varit superskeptisk. Och till och med, ja, vi kan väl säga, varit ganska elak mot de som har använt det. Men efter att ha använt det i 1 år och sett fördelarna av det. Så skulle jag vilja säga att man sparar bra mycket mer grisar. Och skjuter rätt om man använder rätt utrustning. Sen har jag förståelse för att det är en peng de här grejerna kostar. Men man ska ha klart för sig att prisbilden idag är ju så fantligt mycket lägre än bara för några år sedan. Så att snart är det ju ingen ursäkt längre att inte ha rätt utrustning när man jagar på natten. Nej, alltså ska man hålla på med nattjakt eller skyddsjakt överhuvudtaget så ska man använda sig av rätt utrustning. Man ska skjuta rätt djur vid rätt tillfälle. Så är det bara. Ja. Och det är konstigt att lagen inte kräver det idag. Ja, jag har faktiskt själv funderat i de banorna. Ja, det är konstigt. Men än en gång, jag tackar. Så tack. Ska vi knata vidare här till någon annan monter nu och göra fler strandhugg. Tack.